Road to the Final är här och idag så ska vi ta upp Playpix, vi ska öppna ikonpaket, vi ska öppna paket för 50 000 FIFA points. Och vi lyckas packa en av de bästa Road to the Final-spelarna. Är du trött på ditt gamla skitlag men har inte råd med detta sjuka lag? Gå in då på U7buy för att köpa billiga, pålitliga och snabba coins. Använd koden OKA och få 6% på hela din order. Tryck på länken i beskrivningen. Då kör vi då chatten, vi har lite Playpix. Road to the Final är här. Det här kommer bli helt otroligt. Vi tar och börjar. Första spelarvalet. Hej ho. Tänk en direkt chatten. Kom igen. Road to the Final. Ja, men vi har en Brozovic. Underbart. Jesus Navas. Luka Modric. Fina jäkla Luka Modric. Han är helt otrolig. Vi ska titta på vad vi fått då chatten. Vi har fått en ny promo. Road to the Final har vi. Vi har alltså fått en Van de Beek. Okej. Okay. Där har vi en. Road to the Final, åttondels finalscup. Och Road to the Final, vad är det här då? Sent avgörande. Okej, okay, det är en sån där. Man behöver göra alla. Gör man alla så får man ett bra paket. Man får ett 84x5 paket. Sen har vi även en cup chatten. Där man får Bryce Mendes får man i mitten. Men spelar man 16 matcher, då får man Bryce Mendes. Och sen i slutet, om man vinner 9 totalt, 9 behöver man också vinna, då får man även ett 83 gånger 10 paket. Nice! Vänta lite här. Fundamentpaket Road to the Final innehåller alltså 10 sällsynta guldspelare, bara 2 garanterat har 84 plus i total. Du får även 2 stycken Road to the Final lånespelarval. Väljer mellan 2 spelare. Lån gäller i 7 matcher. Allt innehåll är handelsspelat. 80 000 mynt eller 500 FIFA points. Vi ska titta här om det här paketet är värt att öppna. 500 FIFA points tar vi och öppnar med. Vad får vi då? Road to the Final. Nej. Inte. Tyskland. Toni Kroos. Där är han. Mannen, myten, legenden. Toni Kroos. Vad har vi bakom då? Vi har en Thiago Silva, vilket är nice. Vad har vi för Road to the Final lån då? Oh, Barella eller Fofana. Vi tar lilla Barella där. Vi har lilla Fofana där. Och så har vi även en Daniel Malen. Nice. Kroos. Är han? Jag tror inte han är tradable. Det är han inte. Så vi får ta och lägga in Toni Kroos i någonting. Vi ska ta och öppna också idag. Ett FIFA World Cup-ikon. Eller förstklassig 89 plus. Vi påbörjar den, gör vi. Vi påbörjar den med våran Kroos. Vi tar och lämnar in Toni Kroos. Vi tar och påbörjar vårat ikonpaket. Spelpaket guldpremium får vi också. Och det kommer vara helt perfekt. För vi har alltså Road to the Finals ute just nu. Helt otroligt. Vi har även en massa sparade paket, chatten. Vi har 39 stycken sparade paket. Däribland så har vi 3 stycken 84 gånger 5 paket. Och sen så har vi även laddat på med 48 000 FIFA points. Det är klart att man får Musiala nu. Det är klart att man får Musiala 21 minuter efter att han har försvunnit. Det är klart. Då har vi Borden. Vad har vi? Trent. Ja, men fint. Jag tror han är untradable. Duplicate. Nej, okej. Det blir inte. Det blir inte. Real Madrid klubbmärke. Den tror jag går för lite. Den tror jag går för 5000, va? Ja, vi har en walkout. Jajamän. Mané. Mondy. Jag kan visa det sen, Jack. Jag visar det sen efter de här paketen är klara. Klara, färdiga, gå. Där har vi alltså en walkout. Och det är Messi. Det är Messi. Det är fucking Ankara Messi. Nice. The GOAT. Nice, chatten. Vi får alltså en Lionel Messi. Fan vad fint ändå. Man blir ändå glad när man packar de här spelarna. Neymar, Ronaldo, Messi. Helt, helt otroligt. Ramos 91 eller ikonpaket. Ikonpaket är roligare. Ramos är smartare. Om jag säger så. Ramos är jättebra. Vi har en liten inform där, va? Hej, Frankrike, Mbappé. Wow. Savanier 87! Det tar vi! Det är mycket bra. Vi ska hämta ut, för nu har vi några bra paket. Så vi ska hämta ut lite fler bra paket. Rivals Rewards. Division 1, Rivals Rewards. Och då tar vi alltid option nummer 2. Vi tar alltid alternativ nummer 2. Så vi får lite untradable. Vi får massa fodder. Så vi kan bygga fina SPCs. Och där har vi alltså Division 1. Rivals Rewards. 200k paket och 245k paket untradable. Vi har alltså 10 stycken paket kvar. Vi har alltså 80x8. Vi har 83x2, 83x2, 84x5, 84x5, 82x10. Och sen har vi 245k paket och 200k paket. Vi tar 45k paket först. Kolla här. Road to the Finals kommer ligga i någon utav de här 10 paketen. Den ligger inte där dock. Men vi har en Mbappé. Okej, vi packar en bättre spelare. Det är guldfodda. Det är alltså Karim The Dream. Let's go. 80x8 då. Vi ser vad den här ger oss. Den ger oss en liten inform kanske. Savanier. Vad är detta? Frimpong.
Det här är untradeable är det. Men jag tror att han ändå kan gå för någonting alltså. Det tror jag. Vi får se. Han är som sagt untradeable. Så det spelar ingen roll vad han går för. Ah, han går för stabila 40k kanske. Det tar vi ändå. Vi tar och öppnar 82 gånger 10. Det är bra paket vi har nu. Vi har en road to the final. Nu har vi Raspadon. Vi kesa. Oh! Det där är mycket, mycket bra. Det här kortet är helt stört bra ju. Hunden håller på att skälla. Vänta, man måste stänga fönstret. Det är mycket, mycket bra. Mycket, mycket bra. Hunden på gatan står och skäller. Då vet man att Oka fuckat en bra spelare. Let's go. Jag kan inte sälja honom dock. Det spelar ingen roll. Vi har alltså en Federico. Federica? Federico. Federica. Federico Chiesa. Nice. Vad kostar han? Madre mia. Han går för minst 700 000. 700k enligt chatten går han på footpin för. Ja, ah, men det är helt jäkla otroligt. Packlacken. Den börjar vända nu. Packlacken börjar vända nu. Nu åker vi. Vi har även några sjuka paket kvar. 84 gånger 5. Back to back nästan. Vad har vi då? Spansk CDM. Åh, Rodri. Alltså, vi får jäkligt bra fodder idag. Vi har fått Messi, vi har fått Benzema, vi får nu Rodri, vi har fått Savigny, alltså. Mycket, mycket bra, alltså. Fodri får vi. Vi har även Lukaka. Lakaka. Vi har även Kostic, vi har 2-4, men det är ett otroligt paket ändå, alltså. 84 gånger 5. Ah, Mbappé då. Senegal, Mané. Ah. Jag frågar bara en gång nu. Jag frågar en gång endast. Är ni redo för ett 89 plus ikonpaket? Är ni redo för ett uppgraderingspaket? FIFA World Cup-ikon eller förstklasse ikon 89 plus. Checken tar vi börja med. Ah, vi har gjort hans SBC. Garim. Kör vi vidare. Ukraina. Ungern. Pushe to the limit. S. Vi är klara på TTZ. Vi har S och vi har Serbien. Ingen Vidic. Tacka. King Kenny. One time. Vi har sen Sverige, inte Henke. Ah, jag orkar fan inte mer alltså. Jag orkar inte mer. För fan Henke. Försvinn. Det är helt otroligt chatten. Det är faktiskt helt jäkla otroligt. Vi ska även ta och göra denna spelarval kampanjmix 86 plus. Den ska vi också ta och göra. Amen. Chatten, vi tar och gör den här också. Vi tar och slut för den här speciellt med lilla Touré där. En garanterad Future Stars spelare från lag numero uno. Och så kör vi då. Vi kör den här vanligt gör vi. Spelarpaket, Future Stars, innehåller en garanterad Future Stars spelare. Kör vi. Kom igen. Jag vet inte vem vi kan få från lag 1, men det är inte så walkout, eller? Spanien, Fran Garcia. Där är klockan 20.00. Vi ska öppna paket. Vi ska öppna paket för 50 000 FIFA points. Där har vi det alltså. Vinter jumbo paket, sällsynta spelare. Det är alltså 100 god paket. Det är lightning rounds. Det är 2000 FIFA points. Och nu åker vi. 25 stycken sådana här paket ska vi ta och öppna här och nu. Och vi tar och börjar med en Acuña. Helt otroligt. Har vi någonting nice bakom då? Andra 100 god paketet. Kom igen. Ja, nice. Vi får en Brozovic. Det är helt okej. Okay. Det är dagens första walkout ifrån de här 100 god paketen. Vi har även en Busquets. Okej. Okay. Helt okej paket. Vi får ju mycket sådana här guldspelare och sånt. 82-orna tror jag faktiskt. Jag tror faktiskt att de kan sälja fortfarande för någonting. Ah, det är Paul. Aj. Vart är Road to the Final då? Vart är Road to the Final, chatten? En 85. Är det en 85? Vad har vi med? Vi har några 83-er. Det som är nice med de här paketen, det är att vi fyller på till uppgraderingspaket och sånt. Det är alltid nice, är det? Det som är fördelen med de här trade-paketen. Vi får mycket spelare. Vi kan snabbsälja då om vi får duplicates. Och får vi även en bra spelare kan vi även sälja dem för att få ännu mer coins. Sen är man inte garanterat lika mycket walkouts och så. Sista paketet innan vi har... Åh, vi har en team of three. Ronaldo! Colombia, vem är detta? Vem är detta? Ah, det är Uribe. Skulligt gang. Okej, okay, 80 plus. Skulligt gang. Det tar vi. Vad har vi bakom då, Uribe? Har vi någon rotor final? Det har vi icke. Vi har en 82, 3 85, en 84. Okej, okay, en till 85. Otroligt paket ändå. Nu är vi nere på 30 000. Vi har en walkout. Ronaldo? Nej, vi kan inte få Ronaldo. Bernardo Silva? Bruno? Bernanch. Ja, men det är vad det är.
är vad det är. Får det i alla fall, vi får en walkout och det är alltid nice. Vad har vi mera? 84er, mycket 84er. Tar vi. Och vi får även en Ricardo Santos. Vi får en 85a och får en 83a. Otroligt känd. Road to the final vill vi packa här idag. Kan vi få någon? Chesney. Vi har en Lewandowski. Lewandowski. Nice! En 91-ratad Robert Lewandowski. Vi har även Hakimi. Vi har inte så mycket annat. Men nice ändå. Robban tar vi alltså. Vi har en walkout i alla fall. Det tar vi. Holland Van Dijk. Frenkie de Jong. Okej. Vad har vi sen då? Vi kan ha lite fina spelare bakom. Det har vi. Vi har en Tella. Vi har Mitella. Burnley alltså. Det går bra för Burnley nu. Det går väldigt, väldigt bra för Burnley. Vi fortsätter med 100K-paketen. Är de nice de här? Vi har en liten team of the week. Ronaldo! Jag trodde det var Ronaldo. Aj. Vad har vi bakom då? Men det här är ett bra paket, chatten. Det är ett mycket, mycket bra paket där. Mycket, mycket för trevligt paket. Vi har alltså en Guerreiro. Vi har en Trapp. Vi har en Trent. Vi har en Moreno. Det tar vi. Ja, vi fortsätter. Nu har vi alltså spenderat hälften av FIFA pointsen. Ingen road to the final än. Men de kommer komma. Men först har vi en liten walkout. Vi har en Thomas Müller. Vilket tema. Först packar vi Lewandowski, sen packar vi Thomas Müller. Vad har vi bakom då? Gulashi, mycket 84. Okej. Det tar vi. Bra paket. Vi har en walkout i alla fall. Det är en fin walkout. Det är en Harry Kane. Det är en Trent. Ja, men det är ändå nice. Det är en kanske en duplikat, men det är i alla fall en tradable Trent. Så det tar vi ändå. Vi får även Ricardo Santos för kanske fjärde gången idag. 20 000 FIFA points kvar. Kom igen nu, Ronaldo. Spanien, vem är detta? Det är Fodri igen. Alltså, det är inte illa, är det inte? Vilket jäkla paket. Vi får alltså tre stycken informs. En 79, men en 85 och en 85. Sen får vi även Harry Kane. Plus massa 83, plus massa 84. Fantastiskt paket alltså. Back to back, vad det här, Rodri. Jag ska säga Davis. Jag skulle säga David. Vi får dock en Jonathan. Vi får Jonathan David. Ja, det är otroligt. Vad har vi bakom då? Mycket informs nu alltså. Vi får alltså David. Vi får Kilini, Mertes, Dzeko. Sen har vi även Audero. Vi har Müller, Bonucci. Ja, men alltså bra paket nu. 5 stycken 100K-paket kvar. Snälla nu. Kom igen. Vi har en walkout i alla fall. Det är ingen road to the final. Det är Ronaldo. Ruben Dias. Jajamensan. En 88-rated Ruben Dias. Det tackar man ju inte nej till alltså. Och sen har vi även lite informs. Vi har en Kurto. Det är fantastiskt. 4 stycken 100K-paket kvar. Kom igen. Road to the final. Och sluta med road to the final. Snälla. Vi har en team of the week. Det är i alla fall ett specialkort. Det är en italienare. Och det är en högerback. Vid namn. Lorenzo. Snart så ska vi ta bygga ett Napoli past and present med Osimhen player of the month, med Kvaratskhelia future stars, med Jorginho team of the year flashback. Och här har vi våran högerback. Vi har alltså våra högerback i Di Lorenzo. Nice, Di Lorenzo. Vad har vi bakom då? Ja, men ingenting speciellt bakom. 084, 085. Det tar vi alltså mycket, mycket bra. Han är typ 100K, skämtar du? Nej, inte riktigt va. 85. Ja, men runt 80 kanske. 73K för den här grabben. Det tar vi och säljer. Det är en walkout. Det är ingen route to the final då. Mbappé. Tänk en Mbappé i det där läget alltså. Då hade jag smält av. Vi får Hugo Lloris. 87 Lloris. Ja, men bra paket ändå. Sista 100K-paketet. 50 000 FIFA points har vi då spenderat. Och Road to the Final paket. Kan vi packa en Road to the Final i sista paketet för FIFA points? Det kan vi alltså inte göra. Det är faktiskt helt jäkla bedrövligt.